God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag har precis gått upp, jag har bytt om, klockan är 9:30. Jag har satt på mig träningskläder och ska börja be mig till gymmet. Här är vi Alfons, god morgon. Här har vi min outfit, jag har ett hårband. Jag har en sån här träningströja, vit, från Stronger. Sen så har jag en topp under, jag kommer inte ihåg vad märket på den här heter. Ja, och sen så har jag ett par träningstights också, som även de är från Stronger. Jag ska ta och först göra ordning en PVO. Och idag, vad ska jag göra idag? Igår så körde jag värsta konditionspasset på bandet. Och jag verkligen pushade mig själv. Och alltså wow, jag kände mig. För att jag verkligen märkte att min kondition har blivit så mycket bättre. Och jag kände mig bara så himla nöjd över passet. Och jag kände mig stark och snabb. Alltså det var jätte nice. Och alltså jag hatar kondition vanligtvis. Alltså det är så tråkigt. Men igår, skitkul var det. Så idag tror jag att jag ska köra armar och ben. Det är det jag tycker är kul. Och rygg. Alltså jag gör typ alltid lite av allt. Ska vi se. Jag behöver ha med mig. Vart är det nu då? Min plånka. För att jag har ett paket hämtat ut. Och sen så ska jag även förbi apoteket. Och hämta ut recept. Jag är faktiskt lite nervös. För att det är nämligen min antidepressiva. Som är en lägre dos. Det har jag ju nämnt att jag ska prova och se vad som händer. Men jag hade kvar en del tabletter från den dosen jag hade, eller har nu liksom. Så att jag ville ta slut på dem först. Och det börjar jag göra nu, så att jag ska hämta ut det receptet för lägre dos. Vi får se, funkar det? Går det bra så går det bra, går det dåligt så ja, då höjer jag igen. Alltså, vi får se. Generellt i min vardag så har jag ju gjort många förändringar till det bättre för att jag ska må bättre. Så att jag håller tummarna på att det ska funka. Eller går bra liksom. Igår, alltså jag hade världens mental breakdown för att det var alltså så här, mycket i mitt huvud som har samlat upp och ja, då behövde jag liksom lätta på det och så pratade jag med Carl och alltså, vi pratade alltså så länge. Men alltså det är det jag älskar med Carl, det är att han är så klok och han är så, han är mer en realist och det är typ det jag behöver för att jag är en sån känslomänniska. Att han hjälper ju att ta ner mig och liksom, jag vet inte, det är svårt att förklara. Det samtalet i alla fall var så himla givande och jag kände mig mycket bättre efteråt. Vi typ tillsammans pratade om, alltså så här, inte bara liksom vad jag känner utan hur ska vi gå vidare med de här känslorna som du har. Jag tänker ut liksom, hur ska jag hantera de här situationerna när de dyker upp i framtiden och så vidare liksom. Nu måste jag dricka min PVO. Klockan är nu 11 och jag har varit på gymmet och sen så har jag nu precis varit förbi apoteket så att det är klart. Gympasset idag, alltså det blir lite sådär, jag är inte helt nöjd för att det var en maskin som började strula. Så då gick jag liksom och hämtade personal för att ja, de ska veta om det liksom så här. Så då blev det typ att mitt pass blev liksom avbrutet. Så jag tappade typ fokusen. Och då blev det lite så här. Ja, flytet liksom försvann. Men sånt händer ibland. Och ja, det är inte hela världen. Men så får det vara ibland liksom. Åh, jag ska äta. Ja, det blev sen frukost. De här är mina favoriter just nu.
Glutenfria havreringar. Fiberrika. Riktigt trevligt är det. Här har vi mitt paket som vi ska få öppna, eller som vi ska få, som vi ska öppna sen. Superspännande. Hallå Kasper! Hallå! Alltså han är ju så rolig för han ligger alltid på det här bordet. Alltid ligger du här. Jättekonstigt liksom. Alfons, han ligger ändå på något mjukt, men han skulle ligga där. Det är dags för den dagliga vitaminintaget. Jag ska kolla på det här. Här har vi alla vitaminer. Det här går typ så här i perioder, typ hur ambitiös jag orkar vara med liksom så här och ta vitaminer och sånt. Men egentligen ska man ju ta det hela tiden. Såklart. Men alltså här, vi har allt möjligt, det är liksom magnesium, zink, någon multivitamin, antideppen och så vidare. Sådär. Daily dose of vitamins. Ska vi ta och kika på det här då? Det här, jag får väl säga, i reklam för Monkey. Monkey, det är liksom en av mina absoluta, absoluta favoritbutiker. De har så mycket fina plagg och accessoarer. Och men verkligen liksom så här, vill ni ha tips på en butik som har alltså min stil, så är det Monkey man ska gå till. Alltså de har så mycket kul. Och jag samarbetar lite med dem, vilket är jätteroligt. Så jag ska visa er här vad det är jag klickat hem. Och så kommer jag länka. Jag lägger länk i beskrivningen. Okej, okay. Ska vi börja? Åh, vad sköna de här var i materialet. Så först ut har vi ett par byxor. Alltså, ser ni på de här? Hur fräcka är inte de här? Jättesköna i materialet. Det är liksom inte jeansmaterial. Men jag vet inte hur jag ska beskriva. Men alltså, ni ser ju. Döläckra. Wow, säger jag bara. Sen så har vi ett till par byxor. Som är de här. Och de här skulle vi säga är mer kanske jeans. Jag vet inte. I don't know guys. Kolla på hemsidan själva. Men de ser ut så här. Ni ser vilket fin så här, lite ljus grön. Jag älskar ju grönt nu för tiden. Skithärliga. Tänkte jag till en topp och ja. Really nice. Really, really nice. Sen har vi en t-shirt. Som jag tyckte bara var så härlig. Alltså ser ni den här med alla blommorna. Lite så här oversized. Nej men alltså. Jättefin. Och vårig. Vi är så redo för våren. Och sen så den här klämman ska ni få se. Alltså ser ni. Vilken söt. Alltså hårklämma. Det är för 17 en blomma. Jag dog när jag såg den här. Alltså de här skorna. Jag dog när jag såg de här. Och de är väl lite så här Nike. Vad heter alla de där? Jordan? Jag vet inte. I don't know guys. Men de är väl lite sån inspirerad sneaker. Oj. Nu är det fläkt. Ser ni på de här? Hur snygga. Gröna. Jag vill ju ha sneakers med färg. De här är ju toppen. Wow. Nej men alltså så snygga. Så snygga. Fy vad kul. Och fett skönt material alltså. Ja. Sen har vi ett par jeans. De här, alltså kolla vilken snygg tvätt. De här är skitsnygga. Och det är deras wide leg. Kolla. Mm, magnifikt. Sen den här. De har ju lite olika typ så här. Alltså muggar och sånt. Nu för tiden. Eller jag vet inte hur länge de har haft det. Men jag har sett det nyligen. Och det är ju så härligt. Jag klickade hem en mugg. Som jag bara dog för när jag såg den. Och det är. Den här. Ser ni?
Alltså hur härlig. Så det är liksom a bomb. Nej men alltså den här älskar jag. Så fin. Och så är den liksom rosa med lite liksom så här spräckligt mörka prickar. Alltså kolla, jag hade velat ha 20 av de här i olika färger. Så härligt. Så det var det jag klickade hem. Jag lägger länk i beskrivningen till de här grejerna. Jag har suttit här nu vid datorn ett tag och svarat på mail och sånt här inför samarbeten som är på G och ja, you guys know the drill. Och ett samarbete jag har på G snart, alltså, det kommer passa mig så bra. Och er, alltså, ska jag hinta? Freaking crystals. Ja, men alltså, jag har en rolig grej att berätta som, alltså, det är helt sinnessjukt. Alltså, då är det så här att om för 17 en vecka, alltså, paniken i mig. Om en vecka ska jag utomlands. Alltså, jag är så nervös och så rädd. Men det ska bli så kul. Det är inte med Carl, utan det är ett jobb som jag ska på. Och det här har jag sett fram emot väldigt länge. Och alltså det ska bli så kul, men alltså jag är så nervös. För att jag har ju knappt, alltså jag har inte varit utomlands på det här sättet. Alltså jag har varit i, ja men England och Holland och typ så här. Men alltså jag har inte varit i något varmt land. Alltså jag ska till Spanien. I'm terrified. Men alltså det ska bli så kul och det kommer bli så bra. Men alltså med det här, alltså jag vet inte så här, jag kan ingenting om att åka utomlands. Ska man googla på så här packlista? Packlista utomlands. Alltså så här, vad ska man ha med sig? Alltså jag är ju livrädd att jag har kommit till liksom flygplatsen och bara ah, passet. Vart är ens mitt pass? Vad tänker man, så har det gått ut? Alltså jag vet inte. Ja, oh, här var det bra grejer ju. Nej men så att jag behöver ju liksom börja tänka på det här nu. Så här, vad ska jag ha med mig? Börja skriva ner en lista. Alfons, ska jag utomlands? Och sen så jag så här, resväska. Jag har ingen resväska. Jag vet att Carl har en så här, Sverige. Gul och blå. I förrådet tror jag. Kanske att man ska börja plocka upp den då. Åh, jag är rädd. Men vi kanske kan ta och jag ska ju liksom åka på det här utan Carl. För att jag menar han kommer inte kunna, alltså vi kommer inte kunna ha någon så här semester så. Utan det är, jag är där för att jobba. Så bara det. Tufft va? Ska jag börja liksom så här skriva en packlista? Det gör vi. Då behöver man liksom så här kategorier. En del kan vara liksom så här viktigt. Alltså då snackar vi typ så här men pass. Plånbok. Ett munskydd. Kan vara bra. Ja, där tog mina idéer slut. Och så kan man ha typ så här en kategori med så här elektronik. Det kan vi ta. Laddare. AirPods. Det är ju bra. Jag vet inte än om jag kan filma. Men jag menar, det borde jag ju kanske kunna. Kamera. Plus. Laddare. Plus. Minnes. Kort. Ja, nej, så den här ska jag börja klura lite på. Min packlista.
Alltså jag fastnade framför en serie på SVT som heter Gud som haver barnen kär. Ja, eller hur Kasper? Så att jag har verkligen kollat typ 2 timmar på det där. Men jag har även hämtat upp den här resväskan. Och så har jag även tagit en dusch. En välbehövlig sådan. Eftersom att jag inte duschade efter gymmet. Because I was busy. Men ja, Carl är på väg hem. Han har jobbat under dagen. Så att ikväll ska vi bara ha det mysigt. Kasper, han vill också ha det mysigt. Han bara följer efter mig och vill bli gossad med. Ja. Oj, så gossigt. Alltså, finns det något bättre? Eller att lägga sig i sängen som är nybäddad. Alltså, det är så härligt. Vi har ätit mat, haft det mysigt, ätit chokladbollar och sådär, kollat på Farmen. Och nu så ska vi lägga oss här i sängen och kolla på typ Morgan och Ole Conny. Fett, det är såhär lättsamt och roligt bara liksom. Innan vi lägger oss och sover. Jag håller på så här fundera över det här med resväska, för jag tog upp en. För grejen är, det är onödigt att köpa en ny resväska, för jag åker ju inte utomlands generellt. Alltså så här, en gång, någon gång. Ja, så att Carl, han har ju en resväska som är den jag tog upp, som är en liten, alltså kabinväska. Och sen så har han en till som är gigantisk. Och jag behöver inte en gigantisk. Helst hade jag velat ha någon som var en mellanstorlek. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Vi ska kolla med Karls föräldrar. Jag ska se ifall de har någon som är mellan. Annars så får jag väl helt enkelt ta och köpa en. Som är mellan. Jag såg att Rusta hade flera. Som ändå var bra pris liksom. Alltså resväskor, det är dyrt har jag märkt. Ja, nej, så att det där går jag och tänker på hela tiden nu. Alltså när jag inte har löst en fråga så går jag och tänker på det hela tiden. Men det löser sig. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon, hörni. Jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej då!